med flytten, Ellen? Jo, det går bra. Jag ska dit och mäta och planera inredning och sånt idag. Åh, får du inreda helt nytt? Lyckans dig. Nej, nu. Vad läser du? Så här fångar du en man. Vad behöver du en man till? Satsa på att fånga en fisk istället. Den kommer i alla fall äta. Usch, vad jag är hungrig. Alltså, jag går sista året på lågstadiet. Jag tänker inte gå ut 16 år sist. På riktigt, Janina. Vi är 12 år. Om du lever tills du är 100 och börjar pussas när du är 18, så när du pussas i typ 30 000 dagar. Men tänk om det är jätteroligt då. Hur många dagar går jag miste om jag väntar i 6 år? Typ 2000. Det är många dagar det. Men det är inte så roligt som du tror. Och vad vet du det? Men vad står det där då? Nå, det är i alla fall test man kan göra för att veta om man är kär och vem man passar ihop med och sånt. Snälla Stella, kan du snälla berätta för mig vad det är för WhatsApp-grupp? Snälla, jag blir galen snart. Men, alltså jag vill men jag kan inte för att Mila har sagt... Alltså på riktigt, vi är inga frimurare heller. Stella, vi måste inte dricka blod om vi säger det. Mila tycker bara om att skrämma dig för du är så lättlurad. Det är en mensgrupp. När du har fått mens så kommer du med i gruppen. Okej, så ni vet läxan. Samla alla kvitton så tittar vi på vad det är för procenter på dem till nästa gång. Okej, tack för idag. Och jag har så ont i min mage. Jag vet inte hur jag ska gå hem. Men vänta, jag kan hjälpa dig. Behöver du väl spy eller något? Ja, jag vet inte hur det brukar vara. Nej, jag tror att du har fått det. Oj, jag hade ingen aning. Stella, skulle du kunna ta fram min telefon? Okej. Här. Grattis! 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 Ska du inte få med dig din lyxvilla idag? Var inte åt det hållet? Men jag ska bara... Med pappa in till stan och köpa lite möbler först. Jaha. Jag såg en glass. Glass? Ja, okej. Varför inte? Vad vill du ha? Jag tror jag tar en sån här, kanske. Ja, just det. Mamma sa att jag måste köpa kaffe. Välj en glass åt mig så får jag säkert. Okej. Okay. Vad har du tänkt dig? Vad vill du ha? Pasta? Ris? Någonting? Ja, nu antar jag att jag inte får någon pizza, så... Nej. I alla fall inte gröt den här gången. Kan vi snälla ta den här soppan den här gången? Det här... 2,50 för en burgärtsoppa. Den är nog inte riktigt i billigaste laget. Men den är mycket godare, vi tar alltid den där. Snälla pappa. Snälla Ellen, jag har 2,50 att sätta på en burk.
ärtsoppa. Nästa månad. Jag lovar, då tar vi den där. Okej. Tackar. Behåll växeln. Kom du då. Trevlig fortsättning på dagen.